Välkomna tillbaka. Vi fortsätter att hålla er uppdaterade kring bombdramat. Vågen av brevbomber som skickats mot kända Trump-kritiker i USA där polisen för en liten stund sedan verkar ha gjort ett gripande. Alltså en person kopplad till de här försändelserna. Troligen kanske en person som är direkt inblandad, även om vi får vara lite försiktiga med att återkomma till de exakta detaljerna kring det här. Det är ju ett ämne som får de flesta personerna att undra kring samtalsklimatet som är just nu i USA mot och från president Donald Trump. Vi ska säga det också att för en liten stund sedan twittrade presidenten. Vi kanske kan visa upp den tweeten här med tanke på den eventuella koppling som finns till mellanårsvalet i USA också. Vi får se om vi har tekniken med oss här. Vi får hoppas att kontrollrummet kan få upp den här bilden så vi kan se vad presidenten här har skrivet. Är det tweeten här där han här har vi den, Elisabeth. Ja, precis. Talar om att det skadar republikanerna? Precis. Republikanerna har medvind just nu i förtidsrösterna och dessutom opinionsmätningarna. Och nu så inom, ja, ni ser ju där själva bombgrejen. Ja, vi kan ju notera citationstecknen där kring bombstuff. Mm. Det här antyder ju då att han menar att det här kanske inte är på riktigt eller på något sätt. Ja, han såg ju tvivel kring hela bombhistorien. Och är inte det intressant med tanke på den debatt som har blossat upp i samband med de här brevbomberna? Att man talar om att man måste skifta tonen och så kommenterar presidenten så här igen. Men det här är ju talande för hur otroligt splittrat USA är just nu. Trump gick ju ut direkt efter de första brevbomberna, så gick han ju ut ett ganska ovanligt framträdande där han ironiskt nog talade om att det var dags att ena nationen och fördömde våld i alla former. Men det tog ju bara några timmar innan han på ett stort möte anklagade pressen för att det var deras negativa och falska bevakning som hade lett fram till de här stämningarna. Så att nu är det ju så att säga mycket märklig situation. Han menar att bombdramat, de här händelserna, skulle gynna demokraterna, i alla fall inte gynna republikanerna. Hur viktigt är mellanårsvalen förresten? Ja, men mellanårsvalen är ju väldigt viktiga för att man väljer ju om så att säga ledamöter i kongressen, alltså motsvarigheten till riksdagen. Det är ju så att just nu kontrollerar ju Trump både senaten och kongressen genom det republikanska partiet. Men i ett mellanårsval så byts ju många ledamöter ut. Hela representanthuset byts ut och det kan ju bli så att de republikanerna förlorar makten över representanthuset. Och det kommer ju innebära i så fall att Trump får svårare att driva igenom sin politik. För då blir ju representanthuset en stor bromskloss och får så att säga makt att granska presidenten på ett helt annat sätt. Mm. Med tanke, eller apropå uttalanden, Elisabeth, James Clapper, föremål för försändelse nummer 12, han har också varit ute och kommenterat det som har hänt. Ja, han kommenterade ganska direkt och sa att han var förvånad över att han också hade fått en sån här försändelse. Och han har ju kritiserat Donald Trump, inte minst för att han gav James Comey, FBI-chefen, sparken. Men han fördömer ju det här och talar om att det är inhemsk terrorism, även om man inte vill gå så långt som att skylla på presidenten. Nej. Och som du sa tidigare, Elisabeth, den person, den man som är gripen för eller kring det här ärendet som vi får utgå från i detta nu förhörs av polis och så vidare, greps alltså i Florida. Och som du sa, det är någonting någon som FBI haft koll på ett tag. Enligt medieuppgifter i USA så har man då, det är ju i 24 timmar ungefär, så har man ju haft väldigt fokus på den här postsorteringsplatsen i Florida. Och enligt uppgift så har man då haft misstankar mot en person och ställt den personen under bevakning ett tag. Och det ska också finnas någon slags av teknisk bevisning, kanske bilder eller något annat mot den här personen.